Tre backar. Danmark ser ut att vara väldigt passiva. Danska försvaret gör inte speciellt mycket här nu, Frank. Nej, jo, de kommer nog att förse här. Att jaga springer på den här. Ja, en kommer jaga Zlatan. Det tror jag. Zlatan kommer täcka han så ingen. En kommer vara nära Zlatan. Ja. Så typ den här kommer vara lite så. Och han kommer springa så och den kommer springa så. Och sen kommer den här lite så gå. Så kommer han så stilla där, ja. Och så kan han springa lite ner hit och vakta här. Så kommer det nog bli så här. Kan vi skicka någon hälsning till förbundskapten Erik Hamrén här nu om den här taktiken, hur han ska tänka? Ja, lite mycket heter det. Attack. Typ. Mycket attack. Tom. Och sen typ tre. Eller två som stannar kvar lite mycket för bak. Vad säger du, Frank? Håller du med om Melvins taktik? Kör lite defensivt och mest offensivt men också lite defensivt. Sumpa inte det här nu, Sverige!